som är riktade inte för Märta Stenevi, Ebba Busch, rättsstaten. Jag tycker att det är så otroligt verklighetsfrånvänt att i den här debatten med stolthet, med glädje prata om att jo, men vi har ju kommit överens om massa saker. Återigen, höra vi ska krossa gängen. Titta på verkligheten. Jag är övertygad om att alla här vill väl, men det har inte blivit bra. Vi har föreslagit Adriana-lagarna. Magdalena Andersson och Morgan Johansson har sagt nej. Vi sa ja till allt som 3000 poliser begärde efter polismordet på Andreas Dahman. Ni har sagt nej. Ni säger nej till allt det som har fungerat i Danmark och andra länder. Vad är det som krävs för att ni ska våga säga ja för att skydda svenska folket? Jag förstår inte detta, men det här agerandet förtjänar inte 4 år till utav förtroende. Det behövs en ny start. Replik, Magdalena Andersson. Jag har varit statsminister i 9 månader. Och jag har lett vårt land genom den värsta säkerhetspolitiska krisen sedan andra världskriget. Och jag har lagt om vår politik vad gäller gängen och segregationen. Och min regering har på bara några månader lagt över 100 propositioner. Och nu ber jag om svenska folkets mandat för att visa vad jag kan göra om jag får 4 år på mig. Men det här har inte varit en praktiktid, Magdalena Andersson. Du har lett det här landet i 8 år. Du har varit finansminister innan du blev statsminister. Du var gärna bakom Stefan Löfvens prioriteringar. Okej, Magdalena Andersson, du får svara på det. Hur kan du se mammorna i ögonen? De mammorna som begraver sina barn och inte svara på detta. Vad krävs? Du kan titta på... Ebba Busch! Du kan ignorera de här mammorna mycket längre tid. Nu räcker det. Magdalena Andersson.